coolt. Två gimps här. En som har sänkt movement allowance, en som har sänkt strength. Ah, men din witch elf alltså, satan. Mm, det är bra. Cool. Alltså, jag kan inte bjuda in dig till game. Om du provar då. Ah. Absolut. Play. Vänta, där är ju ditt lag, säger jag. Home team. Det är du. Titta, där är du. Armor value. Jag ska bara kolla lite. Ja. Death Roller. Troll Slayer. Aj, aj, aj. Mister, jag har stab. Därför måste jag kolla armor value. Ja, det är inte bra det där. Det är alldeles för högt armor value. Måste komma upp i vad? 10 på de som är 9. Det är över armor value, va? Jag tror det. Ja. Men det är bara en som har levelat. Mm. Det är ju bra. Ja, jag är 3 som är på väg. Ja. Ja. 2 trollslayers. En runner och en blitzer. Vad är det för skills då? Oh, fy fan! Hur mycket skills har du? Ja, en del. Men du har jävligt dåligt moment då. Ja, verkligen. Det är inte det jag starka sida. Pro. Coach. Coolt. Nej, men vad fan, fuck it. Vi kör. Vi får se hur det går. Vad ska jag göra då? Då ska jag gå på... Tryck bara på play match. Det borde vara play. Knapp i mitten av skärmen, typ till höger. You have to select one of your teams. Nej, jo, där. Men den kan inte jag trycka på. Disappointed. Ja, nu fick jag en invitation. Ja, titta. Nu funkar det. Mm-hmm. Shit, yeah. Köpte du då? Köpte du ingenting? Nej, jag har inte fått välja. Jo, det är nu du får välja. Ja, precis. Transfer gold from treasure to petty cash. Nej, det gör jag väl ingenting med. 20 000 mappar. Av ingenting. Det gör inte jag heller. Okej. Ja, jävlar. Hur packar man ur det här då? Den var lite väl dyr. Du behöver inte köpa någonting. Det är lugnt. Du grejer här utan extra grejer. Jag tror på dig. Nej. Då sådär då. Mm. Bribes. Mm. Ja, för din jävla... Ja, det kanske inte är bättre. Ja, start a match. Jag är redo. Nu kör vi. Let's do fuck this. Japp. Yep. Du har vingar på din igen. Ja. Det är så vi rör oss mer aerodynamiskt. Mm, därför. Det är därför vi springer 4 rutor istället för 3. Ja. Welcome to everyone. I'm Jim Johnson and to assist me with today's match commentary, I'm sitting next to that famous ex-player Bob Biffin. Yeah, here I am, Jim. Well, I hope you're settled in and ready for the match. Yes, I think I'll just slip out and get myself a small beverage before the kickoff. A quick glance at the player stats, and you soon realize that these two teams are years apart. Yeah.
Spännande. Ja, det är lite spännande faktiskt. Jag är jävligt nervös för att möta dig. Alltså. Ja, faktiskt. De enda två matcherna jag egentligen varit nervös över, det är ju mot Fängs och den här, so far. Ja. The most famous blocker was probably Pendy No Luck Stonewall. Remember him, Bob? Jag ser att jag skulle ha. Jag har varit lite faktiskt. Det var tryhard som övar. Kan man göra det där? Jag tror du måste ha tre som står vid linjen i mitten. Det är så, va? Ja, jag tror det. Ah, 10 sekunder. Fram med dig då. Så, jag vill ha. Oj. Hum, hur ska vi göra det här? Backa med steamrollen. Du tror det? Mm. Ja, nej, men du vet, jag tror inte det kommer hända. Så det är, det betyder racing. Ah, det är det betyder. Jag har fan alltid undrat. Mm. Jag förstår det. Jag vill stå. Jag tror vi kör så där. Ja, jag hade bollen där sen. Det var ju trevligt. A recent medical report stated that cerebral were less frequent in blood bowl players. Det är för långt nu. Kom igen, för långt. Det var för långt. Eller? Det vet jag inte. It's the kicking team. Set them up again for another legal defense. Ja, coolt. Du får flytta om dina dudes. Ja, men du får välja vart bollen ska landa, eller vadå? Ja. Oh. Shit. Tror att du fortfarande måste ha tre folk på linjen. Är det så? Du måste sätta upp dem i legal defense. Men du får flytta runt resten om du vill. Mm. Du kan testa. Absolut. Jag vet inte vad jag håller på med, men vi kör så här. Så. Ja, nu Nej, nu... Nu gjorde jag något. Nu ställde den upp tre på linjen. Ja. Okej, det var inte vid death-rollen i alla fall. Så det är okej. Why is it that the Dark Elves enjoy the running game, Bob? Because, Jim, they like it up close and personal. Me too, Bob. That's Blood Bowl. Vad roliga de ser ut nu. Håll käften! Gulliga de är. Ja, oh, håll käften. Dina spelare är jättegulliga. De ser ut som små ankor. Oh. Håll käften! Åh, oh, du är så jävla elak. Fy fan. Ni alla mobbar mina dvärgar. Jag mobbar dem inte. Jag tycker de är jättefina. Jag blir så ledsen. Fan, du är block också alltså. Vilket var det där? Var det han? Okej. Okay. Vill jag det?
In a game as physical as this, the player is back in the other place. Exactly, it's really ugly. Tror att vi gör sådär. Och så skeppar dig. Nej, jag verkligen det. I don't know if you really like that uppercut. He may not have liked it, but he certainly ate it. Jaha. Ah, the Troll Slayers. You know that their first appearance dates back to 2465 in the match between the giants and low-down rats. No, I didn't. You know, me and the dwarves... Det var alldeles många tärningar, alltså. Stout Iron Fist was given the task of protecting the king's son. However, the rats managed to blindside. As it should be. To clear his eyes, the king's son had been killed by the rat's troll. Stout, of course, flew into a frenzy and decapitated the troll. Death Ron var inte gullig. Ja, den är jättegullig. Det var du som är rasist. Vart ska vi ställa dig någonstans då? Där nästan. Så där. Jag tror inte det är så mycket mer jag kan göra. Så vi gör så här. All right, han ligger kvar där. Okej. Okay. Rolig namn dina dusar, Bloodbane. Ash Roth. Every now and again, Blood Bowl throws up a real mixed bag of a team. Like the Motley Horde, that's made up of a bunch of misfits. Yeah, can't be easy to coach those cast-offs every day of the week. Letar efter någonting att hitta på. Ja, jag är faktiskt det. It seems this player does all the talking with the fists. And they clearly know how to get heard. Men då stannar kvar där, stacken. Ah, streamen verkar se bra ut i alla fall. There was a time when the colleges of magic hadn't yet ruled on limiting wizard assistance to teams. Who could forget the infamous 2472 Quagmire incident when rampant spellcasting caused the entire Bright Crusader Stadium to sink into the earth? Nobody can forget that. So let's go look at miles around the stadium. Vad fan vi kör. Det är roligt måste vi ha. Damn! Stab skill. Ha! Damn it. Nej. Nej, det är inte värt en hero. Så. Vad är det Jeffrey skulle säga? Suck an egg.
Mm. Tror jag. Jo, han gillar det. Ja, han gillar det. Det här kommer inte vara bra. Alltså, han har wrestled den där jäveln. Så, jag tror jag litar honom. Han gjorde det nu. Aj, aj. There's one that lets okay. his biceps do the talking. Yeah, but from his opponent's point of view, it was a short conversation. Did you know the first Dark Elf team featuring only witch elves was the Deadly Nightshades? That's right, Bob, and they made an instant impact. That's true, Jim. But sadly, due to their required ritual bloodbaths and sacrifices, they are a rare sight on the pitch nowadays. Hmm, yes. I remember attending one of those bathing sessions. Boom! In the face! And then followed by a clean uppercut! Well done! Mm, det där stämde okej. Okay. Mm. Yes. Boo. Good. Very good. Mm. Mm. Så då, frågan om det är så mycket mer jag kan göra nu. Jag tror inte det. Mm. Det kan låta bra. Corruption so widespread that the referees guild has set up rules concerning where, when, and how one can accept a bribe. Under an agreement signed last season, the clubs are not allowed to offer less than the going rate. Mm, coolt. Jag tycker inte du ska känna så. Gillar inte det? Nej, jag vill höra mer sånt typ fan, jävlar och skit. Mm. Nej, men det här känns faktiskt helt okej, måste jag säga ändå. Så det är okej. Ser man vad det man behöver för att lyckas dodgea? Kan man inte se det på något sätt? Du ser väl typ någon siffra vid tärningen kanske. Jag är osäker. Jag brukar inte dodgea. Nej, jag tror... Fan, men jag måste göra det nu om jag ska ha chans. Nej, det är för riskabelt. Du måste ju nita någon här, känner jag. Wow! Smack! No! Blam! Boom. Blam! Yes! Dish! Elakt, tycker jag. Snyggt, tycker jag. Bullcrap. Bullcrap. The referees guild has decided to hire a bodyguard for each game. Mhm. Mhm. Sambad. Kan inte blitzarna mer. Nej. True. Could be a bit one-sided. Nej, säger han. Lite nöjd. Ja. Känns bra, tycker jag. Tycker jag också. Tycker det här känns bra. Sådär, ja. Hej då! Totally worth it. Jävla bra att jag fick skall, alltså. Vad fan gjorde det? Det var för att då, jag slipper få knockout istället för en injury. Ja, eller... Fan också. Ja, det var typ för dig. Ja, totally worth it. Fan alltså, du är en sån råtta. Nej, nej. Det gäller bara smärta. Crap.
Ej, vad fan var det där om då? Oh yes! Tre tärningar liksom. Men skulle inte du åka ner? Jo, jag gjorde det också. Gjorde det? Ja, ligger den nu? Det är svårt att se. Ja, den, han bilar på, i stolen. Ja, men kom igen. Tre tärningar och failar båda... Eller alla ja, tre tärningar lite... båda gånger. What? Det var lite speciellt. Faktiskt. Okej. Okay. Vad kan vi inte på då? You remember the Blood Bowl final between the Dark Side Cowboys and the Chaos All-Stars, Bob? Oh, who doesn't, Jim? Maybe the Chaos players that got turned into slugs by illegal magic. Oh, yeah! Okej, det stämmer. Era jävla långa öron, säger jag. Ja, vad fan. Nu står ju en tärning så att nu ska det gälla. Reroll or not to reroll? Ja, det är frågan. Ja, frågan. Where's your hands? Får en box reroll efter halvlek, va? Ja. Ja, vad fan är rerollar? Ta, top, nice. Top, top. Grattis. Tack, tack. Think you'll be able to get up after that blow, Jim? Oh, yes. He's not the sort to stay down. Today's insight comes from Jaime Schnibble, coach and owner of the Goblin Lowdown Rats team. In yesterday's Spike magazine, he said that Blood Bowl was like war. No winners, just survivors. Oh, that's deep. About as deep as his team's position in the rankings. Jävla stab, alltså. Det var ju dåligt. Okej, så du gör en stab och då rollar du armor value och om den failar så är det som att du gör en vanlig block, eller? Jag vet faktiskt inte. Jag ska vara helt ärlig. Men jag vet att jag rollar mot armor value. Jag vet inte vad som händer om jag failar. Nej, det där var inte en stab förresten. Om stabben failar så händer ingenting mer. Det där var att jag valde att inte göra en stab eftersom jag hade två tärningar. Aha, okej. Så är det. Kolla på det här. Kolla, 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 kolla. Nej! Oj, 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 oj. Vad är det för resultat då? KO'd. Knocked out. Men det är inte en injury. Nej, det tror jag inte. Jag vet, har du upp någon ruta eller något sånt? Nej, jag har ju inte det. Nej, jag visste nog fan inte den planen. Damn it! Jag skulle sno bollen. Nej, jag tycker det är bra att du inte gjorde det. Jag förstår att du tycker det. Men då är han bort resten av matchen. Det är inte säkert. Är det inte? Nej. Kan ni sluta gå sådär? Du, inte ett ord. Fan. Du förstår inte hur mycket jag vill dra i skägget på den här trollslayers också. Såhär, tut tut. Nej, elakt. Min assassin, don't hurt him. Not the face, not the face. Det är klart vi ska nita av the face. Så. Oj, frenzy hade han.
den grejen. Inte alls bra. Då måste du välja någon av dem. Rerollade du? Eller vadå? Jag fick välja om jag ville rerolla eller inte. Okej. Oj, ja, du har Shadowing. Han. Det där var klantigt. Well, the dwarves have an excellent approach to a match. As they always say, seek out fear to overcome it. Fatigue to go beyond. Adversity to conquer. And the ball if you've got nothing to do. No. Du har använt en reroll? Nej, okej. Okay. Jo, jag har använt den, men jag vill inte göra en till där. Jag måste fan läsa vad Shadowing gör. Ja. Aha, okej. Okay. Coolt. Hold still and then pow, right in the face. Okej. Okay. Sen kommer vi då till det roliga. We don't see much of the heroes of law these days. I don't know. For any spectators who aren't aware, the heroes of law hope to show the world a better way by honest, strategic play on the pitch. It's probably a good thing we don't see. Okej, misstänk om du tycker det är roligt så gör nog inte jag det. Damn! Damn it! Hade den stäben lyckats ta ut din runner där, åh, det hade varit så roligt. Jag tycker det. Mm-hmm. I do not. Jag är kvar med blitz också, märker jag. Det blir det. Kapotter där inne kanske inte sitter bra. Det är okej. Tydligen. Nej, så hon föll efter. Ja, just det. Hon har frenzy, eller? Ja. Ja. Excellent. Dodge. What? Ja, ja. Lite bättre. I've been sent to find it. The first one to the beer is named Runner. Well, shit. Just. Just det. Tänkte jag inte på. He's got a hand to the ball. Yeah, now he's looking around for support.
drop on the shoulder and the place. What? Yes. What? Ja, det når mig i alla fall. Vad fan har han 6? Okej. Okay. Nu ska se, när jag flyttar på alla mina gubbar så jag kan inte förstärka honom heller. Nej, jag är klar. Irriterar i alla fall. Sån jävla röta. Den sucken. Åh. Den där sucken ska jag hitta i streamen och spela in. Och så ska jag spela upp den igen och igen och igen. Look over there. Some cute little elf. Ja, det var lite drygt. Får jag ju säga. Nej, vad gör jag? Now you like big mood sandwiches? Oh yes. Det är så jävla klantigt. Jag kollar det inte. Det här borde jag fixa nu tycker jag. Ja, det borde du göra. Okej. Okay. Då gäller det bara inte att göra någonting klantigt. Åh, så jävla idiot jag är. Fan vad korkat. Det där blir ju en touchdown om man bara dodgar. Okej. Okay. Coolt. Kan vi förstärka på något sätt där då? Satan vad långt den här jäveln kan springa. Okej. Fuck it. Jag måste göra så här helt enkelt. Så får jag. Took Griff to bits in the 91 final against Reitland. Oh yeah. Crap. You kneecapped him. Yay. Yes. Lucky. Men det var tur. Det var chansning. Det var klantigt. Det var bra. Och så jävla klantigt. Fan. Chansning och jag hade tur. I like it. I approve. Det är klart du gör. Får jag tillbaka en spelare nu, eller? Kanske. Det är ett utropstecken här, honom. Vad betyder det? Ja, han ställer sig upp nu. Ja, det gör. Men sen har du en snubbe som är utvisad. Han är väl utvisad hela matchen, tror jag. Coolt, då ska vi se. Det är jag som ska kicka. Det är du som ska... Det är två tärningar över en snubbe som hovrar. Vad är det? Ja, det är också det. Jag har ingen aning. Så. Vi köper en liknande, tycker jag. Okej. The Dark Elves in action. I didn't figure you was a Dark Elf fan, Jim. Not because of their stunning passing. Hinner jag hämta en till dricka? Ja. Nej, det tror jag inte. Jo, det är en minut. För... Nej, tryck inte OK bara. Jo, det tycker jag.
Nu är jag tillbaka. Kör. Så ska vi se. Vad händer? Jag ska väl kicka bollen, eller? Ja. 20 sekunder kvar. Bajon är tryckt på accept. No mercy! No mercy! Kom igen, inte utanför plan för guds skull. Brilliant coaching. Fair is where Boots gets an extra team reroll. Oh yes, needed that. Alltså du har så en jävla röta. Nej men hur studsar den där jävla? Ja, till mig! Snyggt. Ja, tyck. Jag får välja vart bollen ska hamna. Ja, tack. Nej. Jo. Det var ju dina som var på och försökte fånga. Ja, för att du sparkar så jävla... Det ska jag straffas för. Ja, det är för att du sparkar så jävla dåligt. Jag sparkar det bra. Nej. Det är dina små dvärgar som var för nära marken när de skulle gå på den. Nu ska vi inte börja... Jag tror det finns en annan anledning till varför du har vingar på huvudet. Och vad skulle det vara? Jag önskar att du kunde komma upp lite, flyga lite. Fy fan. Vem köttar det nu? Jävla deathroll, ska inte han åka ut snart? Jag tycker nog inte han ska göra det. Cheatervapen. Aj. Some troll blood in them. Could be, or maybe his opponent shouldn't speak that way about the family. Can't say much about that. Så länge inte injuries är här, okej. Nej. Inget sånt där. Yes. Ouch. Nej. Oj, så det kan gå. Var det någon som blev lite sur när man gjorde en touchdown, eller? Nej. Vi måste ju göra underhållning för våra kära åskådare. Herregud. Absolut. En fireball där i mitten hade ju suttit bra alltså. Eller hur? Nu råkar jag veta att du inte har en sån. Okay. Fair enough. Ska man ställa den där jävla spelaren upp till frågan? Klart ska. I heard about that, Bob. What exactly happened? Du kan inte gå där annars, va? Det kan vara en taktik också. Of course, Bob. Tänker jag. Men först ska vi försöka ha lite roligt i alla fall, tycker jag. Så att Blood Bowl inte har någon diskrimineringsnämnd. Jag känner att mina dvärgar blir lite väl mobbade för deras korta ben. Till och med Jeffrey som spelar fucking Goblin så var tvungen att dissa. Usch. On the trajectory of the ball, I guarantee that the dwarfs will be world champions. Jag vet inte riktigt vad jag gör nu, men det här blir säkert jättebra, tror jag. Hinner du ens göra en touchdown på dina små korta ben? Kommer du över planen? Ja, du ska få äta upp de där orden så jävla hårt. Så.
Du har inte funderat på att ge dem typ sparkcyklar eller något? Jag har ju gett en snubben sparkcykel. Nej, det där är någonting annat. Nej. Som en rullande öltunna. Han skadade benen under det var jag som väljer att se hjälp. Ja. Du... Fy på dig. Då är frågan. Mm. What now? Jag har en ny taktik. Jag ska blockera dig med liggande spelare. Men den linemanen, han hade ju fan levelat lite. Vilken? Han med wrestle. Ja, vilken det är? Liggande eller? Ja, det är ah, vi måste. Oj då! Det är fortfarande bara KO'd. Vad jag ser alltså. Det är säkert också. Så jag är inte hundra på det där med injuries, måste jag säga. Det är verkligen inte jag heller. Bra fråga. Yes, no, yes, no, yes, no. You have to be counted to 10 to be officially knocked out. In his case, I think they could count to 5,000. Jag skänker ner marken. Det där är elakt. Det där är bara ondska. Jag väljer att inte kommentera. Mm. Ska prata med vår nya chef om det här. You do that. You do that. How? Don't forget, children, don't try and do this at home. Remember, these are seasoned professionals. Well, one of them is anyway. Ska man vara nöjd så kanske? Ja, tycker jag. Nej, jag gör sådär. Nämen, fegis. Vad var det där för något? Coward, you coward! Ha. Mm, vad var han då? Jo, men han är ganska bra. Det blir okej. Tänk att ställa sig. Ja, just det, man får mindre movement när man ställer sig upp. Yep. Jag kan inte röra mina överhuvudtaget när jag ställer dem upp. Bara så här, FYI. För jag har så jävla lite movement. Det är synd om dvärgar. Det är inte synd om dvärgar. Men nu ska vi se, det här låter ju hyfsat smart ändå tycker jag. Gör inte det? Det tycker jag, nej, antagligen inte. Om jag gör så där. Det är nog jättekorkigt. Korkat, du borde... Ja, exakt. Då får jag två tärningar mot dig där. Det är ju ganska bra. Det kör vi på. Nej. Jo. Nej. Så. Boom. Du har block. Jag har block. Boring. No. Jag har lockat ner i alla fall. Ja, det är bara both down det. Som block fixar. You okay, need captain. Då gör vi en sån där manöver också, tycker jag. Shiny, snyggt. No. Oh, brilliant sidekick to the face. Let's see that again in slow motion. Varför är det där en röd ruta? Det är ju fan ingen i närheten. Du ligger ju ner. Jag håller inte med om det här. Ja, det var han. Okay. Ja. Så lyckas du också. Ja, det är klart. Vad fan. Kan jag göra så här? Vi provar. Ja, det verkar gå. It's so nice to hear the cracking of bone. Ja, yeah, the good old days. Det var jag gjorde av sten.
Små stenar verkar det som. Mer som grus. Det är ett sten ytterligare, en solid diamant i mitten. Hur många skadade dvärgar har du sett den här matchen? Ja, just det. Noll. Så gör vi. Jag inbillar mig att det ska genomföra någon support. Jag vet inte. Alltså, vi är egentligen inte ens här för att spela spelet, utan vi är bara här för att bråka. Vi vill slåss. Ja, jag märker att en av oss är det i alla fall. Ja. Du försöker ju bara skada mina stackars små spelare. Ja, jag kommer ju ingenstans, så jag har inte så mycket val. Jag tror du kan vara avundsjuka för mina långa, vackra ben. jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte det. Det har nog ingenting med sakerna att göra faktiskt. Just look at the fans. They're red hot. A majority of supporters reckon that the league should take measures to prevent. Jag tror det. Jag kan se dina dvärgar framför mig så här på kvällarna när de är hemma, så klär de upp sig i så här svartalskläder och strössar omkring där hemma som transvestiter. What? Vill jag det? Well, that's one with a good reason to go see the apothecary. Yep, looks like he's gonna need a good one. Blir det halvlek snart? Ja, det blir nog det, va? Innan någon dör, tänker jag. Det vore ju tråkigt om någon skulle dö, liksom. Sen åker den där death rollen ut, om jag inte har fel. Nej! Bastard. Ska inte åka ut för det? Det tycker jag inte. Tycker och tycker. Bugger alltså. Fuck it, vi kör. Tråkigt. Helt OK. Nej. Det är bättre. The Troll Slayers. You know that their first appearance dates back to 2465 in the match between the Giants. Det är lite ensam där sen. No, I didn't. You know, me and the dwarves, Blitzer called Stout Iron Fist was given the task of protecting the king's son. However, the rats managed to blind Stout, and by the time he was able to clear his eyes, the king's son had been killed by the rat's troll. Stout, of course, flew into a frenzy and decapitated the troll. Ouch, poor troll. Ah, fuck it. Fuck it. Faktiskt, ja. Åh, underbart. Är fan. Så långt kom du. Du får inte en enda till. Det blir halvlek sen. Ja, jag vet. Fan, tråkigt att det bara blir en stand på den där. Jag så ställde upp massa dvärgar runt och allt. Ja, det är verkligen värsta höger runt omkring här. Nu frågar man vad man kan göra åt det. Fan vad kul skulle man om jag skulle downa din dvärg och snowbollen nu. Springa hela vägen. Nej, det kan jag inte. Jag kan inte heller göra en touchdown. Det här är ju rätt... Precis. Meningslöst egentligen. Men, men. Där har vi den. Satt. Din witch elf har extremt lite kläder på sig. Mm. Lite av en dominatrix. Inte så lite. That player is gonna wake up with a serious headache. Mhm. Men mer intressant är det ju på den här sidan, men det blir väldigt svårt att få ner den där jävla skitvärgen. Det är lite tanken.
Förstår det. Ska se om det inte går att förbättra det lite grann. Oh, det här kan vara korkat. Nej då. Kör bara. Ja! Lucky, lucky, lucky. Vad är det de sjunger? You are my lucky star. Sådär! Fint. Snyggt. Kan jag? Nej, det är ju fan ingen skillnad. Nej. Die, motherfucker! Kom igen, det är bara sista rundan. Det är bara go for it. Det är verkligen sista rundan. Är ju verkligen det. Där blev det bättre. Det var fint. Nu kör vi. Nej. Satan vad springer långt. Det är bara att ta both town, du har ju block. Exakt. Jag har inte block. Nice left punch, right on the nose. Sure was, Jim. Det var jättebra. Oj, critical failure. Vadå? Oj, det är ju också. Så jävla kassan kan inte ens blocka bollen. Alltså fan, fan vad ni är elaka. Jesus Christ alltså. Hur kunde din level 3 Witch Elf plocka upp bollen? Nej. Nej, nej just det. Just det. Rasister, hela bunten. Han har dodge block, den har block. Okej. Okay. Nej. Det är fan inte okej. Okay. Hur mycket har jag? 30 sekunder på mig. Mm. Ja, okej. Okay. G, take your time. Ja, verkligen. Lucky, lucky, lucky. Lucky. Lucky me. Så! Jag vet inte varför jag gör det, jag tycker bara det är roligt. Jag vet inte heller. Det är helt underbart. Kolla, passen är med. Fail. Nu är det halvlek va? Ja, det är halvlek. Så det har legat upp riset till. Vroom, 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 hej då! Ja, yes! Nu kan vi köra! Mm. Bam, bam, bam. Shit, vad svårt. Jag bara kör the wall och ser det bra. Vi kör sådär, whatever. Okej. Jag ska få en kickoff alltså. Spännande. Did you know the first Dark Elf team featuring only Witch Elves was the Deadly Nightshades? That's right, Bob, and they made an instant impact. That's true, Jim.
But sadly, due to their required ritual bloodbaths and sacrifices, they are a rare sight on the pitch nowadays. Yes, I remember attending one of those bathing sessions. Mycket spännande. Tre, två, ett. Wow, du kör verkligen slut på tiden varje gång. Nej, jag vet inte vad jag gör. Men du? Ja! Ja! Vi båda får varsin. Ja, det är mindre bra, men ändå. Bra. Det är helt okej. Vet du vad jag siktar den här bollen någonstans? Andra sidan skulle jag tro. En ruta bakom dina tre snubbar på linjen. Är det sant? Ja. Ja just det, du vill göra så nära som möjligt. Okej, okay. Det är min tur. Yes, rock on. My turn. Det ska jag göra. Ja, det gjorde inte en stab. Nope. Det kommer ju upp en ruta där det står typ bla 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 is using stab skill, please wait. Så varje gång du anfaller med den där assassin så ser det ut som att du stabbar. Ah, ja, okej. Okay. Yes. Nu ska vi se vad jag ska hitta på här. There was a time when the colleges of magic hadn't yet ruled on limiting wizard assistance to teams. Who could forget the infamous 24/7? Men det där behöver jag väl inte rerolla, känns som. Caused the entire Bright Crusader Stadium to sink into the earth. Nobody could forget that. People were blinded for miles around the stadium. Å andra sidan. Why not? Sure. Nothing to say. And I don't have any remark to add, my friend. Alltså shit vad hon är snabb, det är helt sjukt. Snyggt. Perfect launch. Och så springer vi allt på benet kan. Alltså helt amazing. Run for it. Dvärgar har korta ben. Ja, det var det där jag var orolig för. Nej fan okej. Fair enough. Chansar man så måste man vara beredd på att förlora. Helt rätt. Helt rätt. Där är din runner, det är inte bra. Han kan komma dit. Don't you worry. Så, men... Tjötar de om? Jag vet inte. Sluta nu.
elaka små dvärgar. Me too, Bob. That's Blood Bowl. This player has opened the slapping box and gives rather generously. As soon as he throws his first punch, we know the opponent will be out for lunch. Känns som att jag har bra tur med armor rolls. Jag har inte fått någon injury än. Ja, jag tycker inte vad chansen är heller i och för sig. Nej, not the face! Not the face! Oj. Badly hurt. Ja, det är som jag har förstått, det är det bästa injury man kan få. Ja, det står no long term effect. Det är faktiskt helt okej. Okay. Jag struntar i den han får åka ut. Sinking to the ground. Nej, så lyckas det också. Vad hände här? Klart. Det är det du tror att du ska kunna göra sen. We don't see much of the heroes of lore these days. I don't know. For any spectators who aren't aware, the heroes of lore hope to show the world a better way by honest, strategic play on the pitch. It's probably a good thing we don't see them. Oj, oj, oj. Ja du, det här var ju lite roligt. Typ. Okej, okay, man måste få upp någon form av försvar i alla fall, känner jag. Not worth it. Okidoki. Dina vaggande små dvärgar. Alltså. Sån douchebag. Jag försöker fortfarande komma på vad det är de påminner om. Ankor är inte, det är nästan rätt. Vad fan? The duck walk. Du har också block på den där, ja. Det gör ingenting. Fuck it. Det blir bra. Ska försöka putta ut mig, eller? Jag är inte säker. Jag tror på faktiskt jag ska göra så här. Oj då. Spännande. Ja, just det. Kanske ska jag trycka där innan nu. He'll have a bit of trouble blowing his nose from now on. The most famous blocker was probably Pendy No Luck Stonewall,
Remember him, Bob? Oh yeah, every time he took a hit, his old mother... Det känns väldigt utspritt här nu, det är inte bra. She had a total of 120 KOs during his career. Shame she disappeared during a match against the Lowdown Rats when she tried to spite the troll. May she rest in peace. Åh, gud vad svårt. Du har två rerolls. That I do. Ja, vi kör sådär. Det är fan svårt alltså. Det är tre personer i ditt lag som står upp. Är det på riktigt? Ja. Det är ju fan galet. Det måste vi fixa. Det tycker jag. Men jag får slut på saker att tackla. The Dark Elves in action. I didn't figure you as a Dark Elf, Jesus. Jim. Not because of their stunning passing plays, Bob, because they are pure evil. Oh, right, Jim, of course. Ställer den där upp. Dodge, the nasty dwarf says. Elakt. Nej, tycker jag inte. Det var jävligt smidigt. Ja, det var ganska smidigt. Det är klart. Jag vill ju väldigt gärna nita den där snubben, du förstår det va? Ja, det förstår jag. Fuck it, live a little. Eller hur? Det var spel. Exakt. Oh yeah. Oh yeah! Då ska vi bara ha lite tur där också. Wow, du kör därifrån! Kom igen! Snyggt! Oh yes! Fy fan, så kan jag vara röta. Oj! Det var ju mindre bra. Det tycker jag inte. Nej men! Värsta jävla reroll hittills. Ja men du, det var som min... med Death Rollen. Och jag hade tre tärningar. Ja, okej. Sen är det handlar det om att försöka rädda sig lite här. Vad tror du om det här då? 50-50 chans va? Oh yes. Vem? Ja, där. Ja, okej. Snyggt. Jävlar. Har du tur med din thick skull igen? Ja. Sen så vill jag bara ha just en sen, tur den, till. Den gör ju så att KO'd blir stand istället. Om man får en 8. Alltså jävla dodge. Helt sjukt. Agility. Fast han hade dåligt agility. Är det 24? Det är ganska bra i och för sig va? Ja, det är ganska bra. Ja, men det är väl bra. Dubbel så mycket som jag har. Så, då ser vi dig där. Ah, fuck it, jag kan inte ligga ner. Eller, det blir inget bra. Hmm.
If insults had any effect on the trajectory of the ball, I guarantee that the dwarfs would be world champions. Ja, där åkte han i backen i alla fall. Ja, ja. Ah, alltid något. Sista gubben i alla fall. Jaha, hur fan ska vi göra det här nu då? Det ska du inte. Det är verkligen frågan, känner jag. Nej, nej, nej. Det är ju dumt. Var det allt? Var det allt dina korta ben kunde bära dig? Jag säger ja, sparksykel. Eller skateboard. Alltså, jag säger, vissa känner att de liksom måste trycka ner andra för att få må bra själva. Jag har det. Rullskridskor. Åh, oh, du är en sån douchebag. Sån jävla douchebag. Ja, nej, men vi får väl göra sådär. Jag hoppas för det bästa. Ja, absolut. Tycker jag låter bra. Kör vi så här. Upp med den. Då borde... Nähä, det är ju bra. Fan, en handikappad eller? What the fuck? Jag tar ut den här kanske. Ja, ja. You're assuming then that he had something between his ears to begin with. Oops, what was that? Lemon. Not good, I tell you, not good. Every now and again, Blood Bowl throws up a real mixed bag of teams. Like the Motley Horde, that's made up of a bunch of misfits. Yeah, can't be easy to coach those cast-offs every day of the week. That blev roligt, vet jag. Jag vet inte om jag tycker det. Antagligen inte. Nu spelar jag på att ställa upp också. Det ska vi göra. Det ska vara lite roligt också. Den eller den? Vilken ska vi ta? Den. Shit.
den så kommer jag ju närmare, men då ligger hon jävligt. Vi kör det, vi safear lite. Fegis. Ja, men fan. Oh. Men jag får ju en chans till. Eller? Ja, just det, då Frenzy. Ja, true death. Ja, det är bättre. Eller inte. Båda är block. Så hoppar du ut igen. Mm. Alltså hon är så feg den där. Jag räddar min lilla dominatrix. Wow. She means a lot to me. Du vet att du någon gång i den här turneringen kommer bli av med henne. Nej. Det är för sig om du bara spelar som en riktig chicken. Så kommer inte det hända i och för sig. Tills mig. Det här vet jag inte. Fan, inte riktigt vad jag ska göra med. Ja. Så. Jaha, vad fan ska jag göra? Det är frågan. How about you lay down and die? Du, jag tror inte det. Ja. Were you playing at the time in an Albion League, a second division that prohibited spells? Aj, aj. Man börjar där, ja, precis. Man såg bara. Just to see how well Wizards stood up to the mad charge of a raving bloodbound star. The noise created by a sizzling fireball. Not the face, not the face. Ah, okay. Bring it, biatch. Sen är ju frågan, vad fan jag vill göra. Du har inte gjort det lätt för mig i alla fall. Nej, jag försöker vara så irriterande jag kan. Mm, det lyckas ganska bra. Faktiskt. En eloge till det. Tack, tack. Nej, aj. Their fans won the most evil supporters of the year award, fully merited from what I've seen. Jaha, valt. Yep. Okej. Okay. Tempo, okay. Tempo, vet du. Ja. Tempo, ja. Har din lilla runner i armor, 8. Ska de väl i alla fall, tycker jag.
I think I am running out of options. Seek out fear to overcome it. Fatigue to go beyond it. Adversity to conquer it. And a ball if you've got nothing better to do. Ska vi spela lite modigt då? Ja, det tycker jag. Nej, det gör vi inte. Spela fegt! Nej, lite modigt gör vi. Åh, där. Interesting. Boom in the face and then followed by a clean uppercut. Well done. Hello. Goodbye. Also. Jag har aldrig sett en fegare spelare än nu, tror jag. Holy shit. Mm. Success is all that matters. Är du klar snart? Ja, snart. Jag ska få banka på dig. Mm. Det är taktik, men det är också, förstår du. Får du så uttråkad som möjligt. Doing a good job, säger jag. Ja, det är bra. Hello. Blood Bowl is reputedly the toughest of all sports. So they say, but it really only comes down to taking a few. Jag har lärt mig att det ska man inte göra. Det var det sista. Sista duden. Du har 30 sekunder kvar. Snabbast hittills. Och vi hoppas att det sitter folk och tittar på det här också. Det gör det också. De är säkert extremt uttråkade. Between the Dark Side Cowboys and the Chaos All-Stars, Bob? Who doesn't, Jim? Maybe the Chaos players have got turned into slugs. Magic. Det är inte jättemycket man kan göra, alltså. Nej. Spring. Eller, ja, just det. Nej, du kan inte. Oj då. Vad långt han sprang. Det var hela fyra rutor där. No comments.
Fan vad pushed jag får då. Ja. Känns som att jag har haft väldigt... Att jag har haft jävligt tur i den här matchen alltså. Ja. Bra känsla i alla fall. Ska se vart det är minus med Assassins. Bäst att använda dem tycker jag. Vi kan börja med en där rackan. Ena ligger väl på... Något form av... Thick Skull saved you again. Japp. Nej, det ska vi inte göra. Var är min lilla witch-elf då? Där. Coolt. Där är din lilla runner. Oh, den var jobbig. Trist. Och ingen reroll. Nej. Ah. Hände ju inget block. Båda är i block. Ja, just det. Så det är lugnt. Ja, det var fiskland. Tack. Varsågod. Se. Jag var inte klar med mitt stabbande, känner jag. Nej, det var andra assassin ligger väl på... Fan. Ja, han är på sjukan. Ja. Inte bra. Kolla den här chansningen då. No, I didn't. You know, me and the dwarves, I... A blitzer called Stout Iron Fist was given the task of protecting the king's son. However, the rats managed to blind Stout. And by the time he was able to clear his eyes, the king's son had been killed by the rat's troll. Stout, of course, flew into a frenzy and decapitated the troll. Ouch, poor troll. Nej, jag gör faktiskt en sån, tror jag. Jaha, ja. Mm. Så vi ska ha det, alltså. Så ska vi ha det. Precis så. Famous blocker with probably Pendy No Luck Stonewall. You remember him, Bob? Oh yeah, every time he took a hit, his old mother used to come on the pitch and handbag the culprit. She had a total of 120 KOs during his career. Shame she disappeared during the match against the Lowdown Rats. Oh, vad svårt jag bestämma sig ibland. May she rest in peace. Nej, jag måste vara smart faktiskt. Vi har ju en till. Fan, kom jag ju på. Du kör verkligen tiden ut. Ja. Why not? Snark. Jahopp. Så, vad fan gör vi nu då? Det är ju såklart frågan. Du försöker väl kötta lite finalver som vanligt.
tror faktiskt det. Today's insight comes from Jaime Schnivel, coach and owner of the Goblin Lowdown Rats team. In yesterday's Spike magazine, he said that... Vi ska se vad händer. Okay. Jag är med dig. En vanlig snubbe. Blitzer. Okej, okay, ja, men det är lugnt. Mr. Orolig, alltså. Vadå? Tycker du om mina spelare? Jävlar vad tärningen är. Det var han som hade två i strength. Ja. Han är ingen fighter direkt. Mycket bra, mycket bra. Fortfarande bara en tärning, okej. Okay. Nej, det blir bra. Yes. Oj. Nej! KO. Fortfarande bara KO. Jag har inte så många spelare kvar däremot. Men... det är okej. Okay. Jag behöver inte så många. Ja, egentligen. 3, 4, 6, 7 har jag. Om jag räknar rätt. Jag är 11. Det är inte rättvist. Doping is really endemic in this sport. Isn't it written into the game rules? Skit också. You know what? Fuck it. Vad var det där? Är det trollsling? Ja, där! Okej. Okay. Mm. Ja, det är det. Du också väljer. Ja, det var samma. Same, same. Gud vad roligt. Han var mäktig den där snubben. Ja, jävla mäktig. Ja, han ska gå ner. It's going down. Så, klar. Ja, vad fan vi kör. Det här är det roligaste av i hela spelet, tycker jag. Mycket bra, mycket bra. Frenzy, ja. Nej, alltså den här fighten som pågår just nu. Ja. De två där uppe, ja. De två, ja. Det är bara att han är ensam och du har tre. Japp. Så, jag behöver tre. All things considered så tycker jag han klarar sig ganska bra. The Blood Bowl annals are littered with the stories of teams who've gone bust with crippling debts. And with the cost of doping and bribery on the rise, the problem won't be going away. Jag får inte move efter en stab. Det är lite dåligt. Tycker jag synd om mina assassin där borta. Wow, det gör verkligen inte jag, kan jag säga. Jävlar. Han åkte en bit. Två röda tärningar kan inte vara bra. Det var det jag hade med min trollslayer. Okej. Det vill säga jag får välja.
corruption so widespread that the referees guild has set up rules concerning where, when, and how one can accept a bribe. Under an agreement signed last season, the clubs are not allowed to offer less than the going rate. Vad är nu på gång då? För devious plan. Oj. Längre har jag aldrig sett en dvärg springa. Vadå? Det är sant. Jag har inga kommentarer. Så vi kan få en alv att flyga nu då. Lyktos legs. Ja. Flyga var väl lite av sig. Tydligen. Du vet att du är 5-1 där uppe. Bara du säger. Ja men, det ska verkligen ha honom också. Did you know that dwarf runners are trained in the same way as city watchdogs? No. Ajaj. Inside a warehouse, and all the players on the team are then sent to find. Får jag stäba någon nästa runda? Reroll. Wow. Ser vi sådär. Okej, okay. Anyway, ställ en reroll för det här ändå. Måste vara på väg då. Okej. Okay. Ska vi först till det roliga. Måste jag ta push där eller kan jag ta down och han blir ändå... Jag vet faktiskt inte. Vill du vara säker så ta push. Jag vill inte vara säker. Fast han får ingen stryk, eller? Ja, stand. Stand. Dåligt. Nej, det var roligt i alla fall. Totally worth it. Teams that have simply disappeared after being abandoned by this in motion. What we'd like to see more often. Okay. We're springing deep.
Did you know that dwarf runners are trained in the same way as city watchdogs? No. Yeah. The coach hides a pint of beer somewhere inside a warehouse. And all the players on the team are then sent to find it. The first one to the beer is named Runner. Bam, bam. Thank you, man. Jaha, ja. Det blir tufft. Ja, det blir jävligt tufft. Eller jag vet inte, du kanske gör någon... inte fan om man ska göra det där sen. Nej, jag är inte säker heller, så... det är knappt att du når med dina små ben till finishline. I mean, going for it, så. Ja, men going for it. Men de måste ha en ganska rak linje också. Ja. 5, 6, 7. Man kan ju teoretiskt sett köra 2. Men då måste du downa den där. Jag tror det blir svårt, alltså. Shit. Ja, jag måste göra så här. We don't see much of the heroes of law these days. Vad händer? Ja, okej. Okay. The heroes of law hope to show the world a better way by honest, strategic play on the pitch. It's probably a good thing we don't see them. I don't know if he really liked that uppercut. He may not have liked it, but he certainly ate it. Nej, det grejer inte det där. Kanske. Ja, hur då? Ska det passa eller vad? Fan, har du sexy moment? Dodge kanske, eller vad? En dvärg som dodgar. Ja, det är mina enda chans. Jag måste dodga minst 2. Ja. Ja, det är doable. Ja, för en annan kanske. Elf. Ja, men vet. Kan jag tur. Och sen måste du köra en go for it också. Ja, jag kan komma en ruta ifrån. Ja. Oh, sorry. Ah, fuck it. Let's go. You do it. Right. Oh, yes. Rap! Ja, oh, good game. Ja. Ja, det var good game. Det var faktiskt good game. Det var ganska jämnt. Det var lite segt, men det var jämnt. Det kändes som att bägge kämpade. Det är bra. Det var bra. Coolt. Ska man se om man fick någon XP eller någonting. Det var ju jävligt dåligt med winnings alltså. Wow. 10 000, men du kan ju rerolla, eller? Jag fick 30 000. Ja. Det är jävligt. Då kan jag rerolla. Det var jävligt. 40 000. Nej. Which just goes to show that the ball för jävligt dålig match rating. Ja. Du hade 89% ball possession, vet du. Oh damn. Whatever it was. The team hardly left their half of the pitch. So, we're in for a dope free match.